Tjena, tjena och välkomna till ett nytt sånt här avsnitt. Gud vad du låter pepp. Ja, jag försökte i alla fall, okej? Okay? Ja, det jag har precis spelat in en CS-video. Titta hur den gick. Och sen vet du varför jag är tråkig, okej? Okay? Jag tar demon till direkt där. Ja, gör du det. Hoppas att den går bättre. Nu ser det ut som det med tanke på att jag hittar den enda demon. Okej, okay, yes, jag hittar första demantarmsdelen. Skog. Stenen. Delen. Nu kör vi, kör Puckman. Va? Vad skit. Är det med raging? Där har vi en tröja. Det. Du kan inte ragea i detta, då är det fan. Nej, det, nej. Nej, ja, nej. Har du en tröja? Det har jag. Okej. Okay, alltså inte diamant, men. Nej, men då så. Jag vet att Ren har allting, så. Jag vill veta om du har ett. Jag fixar lite mat, ja. Det är massor dumma, tror jag. Ni har en mat, det var redan. Nej. Där. Tackar. Ja. Får jag crafta resten, eller? Ja, jag behöver också skor och hjälm. Mm. Då gör vi 2 par skor. Sen gör jag byxa. Jag hade rena skor. Ja, men ah. Jag behövde byxa okay. Ren. Var är du? Nere. För jag har hjälm till dig. Okay. Där är inte en diamant någonstans. Hur sätter de så? Svärd har jag för fan inget. Men det måste ligga i någon kist. Jag har ett par med annars. Det är svärd. Ja. Nice. Ja. Jag har hittat det här. Ja. Och en dia igen. Skitbra. Någon som bränner våra nu. Vad är det här? Ta. Jag ska titta ovanför. Oj. Ja, det är väl bara att gräva sig utåt. Ja, jag har veteblock så jag kan överleva. Utan att brinna i alla fall. Jag kör lite parkour. Och så som jag vet så brinner väl inte veteblock? Nej, det borde de inte göra. Nej, jag måste enchanta också, jag kommer inte in. Ja, det har jag glömt. Det är kul när man har sådana här lakanrater. Jag kommer inte hinna innan hela ön brinner. Vi har inga block heller! Nu är jag lite körd här kanske. Eller? Bra fråga. Varför gör du det här? Why did you do this? Vänta, det försvinner nu. Lavan försvinner. Okej, okay, men det är alltså hela ön kommer fortfarande brinna. Det. Men jag försöker få till att släcka. Nej. Brandman! Även om lag, vissa team är lite dåliga så åtminstone. Finns lite vettiga personer. Vissa som jobbar för laget fast och där slösar jag bort levlar. Sätta blin! Där har vi en team inte död också. Fantastiskt. Det är kul. Och så. Ja. Jag har inte haft någon kaskabelt. Jag tar ugnar. De brinner inte. Så det går ju att stå på det. I alla fall. Ja. Nästa. Men fuck, nu brinner bron igen! Det känns som att det är FPS-dropp. Ja, nu kommer jag ju dö här. Kul! Det känns som att det är FPS-dropp, men när jag kollar på FPS så slänger den. Kan du komma och rädda mig? Rädda. Nej. Jag är nere på ett litet sånt där skitblock. Jag kommer dö. Där dör jag. Ha! Kul och så! Vad bra det går idag. Ja. Åtminstone vet du hur det känns nu. Det är en på väg till vår och ö. Vår och ö? Han bygger där nere mina grejer. Där. Ja, han tog mina grejer. Larzuman.
Har du pilbågs för det här skjuta? Nej, ingen pilbåg. Nej, men någon hade... Nej. Oj! Vilket var bra val av byggmaterial. Men det brinner inte. Nej, det brinner i. Hur tänker du göra? Det blir va? Nu brinner bron under. Det är därför jag bygger upp såna här istället. Det här är fan. Okej, okay, här är mitt lilla settlement. Jag kan säga så här att det är du kvar. Typ. Då säger jag att det är fem. De skjuter på dig, de träffar inte dem. Ja, så. Ah, never mind, never mind. Nej, jag sa ingenting dumt om jag har. De kommer nu. Nej, jag ska se. Hej, hej, hej. De kommer skjuta dig, akta. Jag är död. Ja, ja, ja! Blåa, do the difference. Ah! Nej, han lever. Fuck, han är nere på brunnen under. Ja, men jag kan inte äta för min ungen här. Vänta, hoppa. Han är där. Där är han. Han kommer döda mitt team ett tag. Great. Ja, han försöker ägga bort den. Där då. Okej, då är det han där nere. Jag har snöbollar, så man ska försöka klättra upp den där stegen. Så... Nu skjuter de på dig. Nej, ja, tre pilar. Jävlar. Hax. Ska han komma då? Våga han. Har han inte sett sina kompisar Instagram? En kommer. Två kommer. Nej, han slår i luften. Och han har sju på dem bortifrån. Mm, för att en står så jävla dumt. Om hon får en pil i sig så är hon död, kan jag säga. För att hon har lava bakom sig, om du vänder dig om. Ja, han där. Crafting table. Se till när de andra klättrar för den lilla stegen där. Vilken steg? Den är. Där är han. Han rensar piss. Nu är han och klättrar. Nu bygger han igen. Han kommer, nu kommer han från bron, på bron, på bron! Yeah! Det här är en ninja plan in action. Nu är det ingen i mitten kan jag säga. Inte där uppe, och ingen där nere heller. Så, YOLO! Du får... Det var snöbollar där, det kan vara. Blåa har inte ens byggt sig. Blåa är på väg att bygga till mitten. Röda har en bro över. Men det är ingen hos röda. Det är helt tomt. Och det är diamanter och allt. Vad är det? Vad är det diamant? Ja. Det kommer någon där. Det kommer någon där. Eller vilket lag är det? Det är ditt lag om du menar... Nej, man har en namn. Så jag tror inte det är mitt lag. Men det vilket håll slår. Ja, det är blåa som kommer. Nu är det en uppe på. Vilket lag? Lag 4, jag vet inte vilket. Ja, det är orange, det är orange. Okej, okay, där de kommer en till orange. De är tre nu. Jag tror inte de har sett dig. De är med blinda deluxe. De har bara blåa, de har koll på blåa. Vår är softstad. Jo, jag tycker. De står bara där, jag vet inte vad de ska göra. Tittar de mot ditåt? De kollar mot ibland rosa, ibland blå. Men blå mest för att... Ja, du har dem nu rakt ovanför dig. Nu går en över till rosa. Det där var ju dumt. Bakom dig, bakom dig! Han kommer försöka lava dig. Nu kommer hjälpredan. Pannkakor. Han brinner.
bakom dig, bakom dig. Du får så mycket spö bakom dig. Har du inte lava eller något? Nej. Ah! Du slår med en pil. Du kommer till... well, rip. Nej. Nej, gottis. Säker? Ja. Nu hela lava under dig. Jättesäker. Jättesäker! Nej! Låt ska inte på mig! Eller hur du kommer att säkert på mig idag. Jo. Dina grejer svävar i luften. Okej, nu är de borta. Ja, det där var kul. Ja, visa sådana smart kanske. Det gör vi. Ja. Då var vi tillbaka. Det var vi. Kanske. Kanske. Tribal kör vi nu. Tribal. Även kallad. Och Stenix, mitt bästa vapen. Ingen spang direkt, för jag nämner en pilbåg. Det har du. Stensvärd är mitt bästa vapen. Släcker brand. Ska han försöka bygga? Det är folk redan i mitten där. Jag har den tjanta träsvärd i sharpness, men det är fan inte bättre än sten. Säg jag har dödat en person, men jag står sådär och tittar i kistan. Nu springer till mitten, Max. Ja, så. Tänker på det. Jag ser det. Okej. Slösa bort snabba också. Bygg. Ja, varför fick jag speed? Yep. Då hoppade jag. Jag måste bygga checkpoint. Nej. Checkpoint. Okej, tack. Jag skjuter uppifrån. Men jag springer dit. Jag har dock halva livet. Jag har pilbåge. Det kommer igen. Red. Nej, det var inte. Det var två pers efter. Kom hit. Gå på de sämsta först. Nej, jag har... nej, min mus. Han är på mig! Min mus! Jag har sönder en stege för min mus frusen. Kom igen, musen. Vad gör du? Sa jag ner. Jag ska så fort min mus blir avfrusen och slaktar honom. Jag går ner. Här är jag och diablock. Men jag kan bara ta järnblock. Jag måste göra en järnpick. Jag har en järnpick. Jag kan snälla för stegen. Tack. Men är det cirktart? Nej. Nej, jag får inte se. Jag är ett diablock. Vad gör jag med det? Nej, det är svär. Jag vet inte. Det är två deras svär. Nej, alltså det är sharpness 2. Eller jag har sharpness 2 i alla fall. Okej, men det gör jag åt deras svär. Så jag har 7,5. Jag ser byxor åt någon av oss. Vad gör jag med det? Jag skyddar diamanter. Byxor. Någon häller lava på mig. Jag kommer. En död. Jag är låg dock. Då tar han. Han försöker teama. Han är död. Jag ska äta lite. Okej, det är två. Nio, ja. Det är de två där borta. Och sen ett lag. Hon har en tomt borta. Okej, såg jag inte. Vi måste hålla koll bakom oss nu. Vänta, vänta. Men det kan stå iväg. Den andra är här borta. Ska vi inte ta ut honom först? Nej, det är så att få en jättedålig position. Ja, kolla kistor så länge. Fisk. Kan man enchanta? Ja, det kan man. Jag behöver lapis. Du har inget lapis på dig. Det är en av dem. Inte han. Okej, han har pilbaka, han har pilbaka. Bak. Han är jag hade järnsfärg och slummet på stensfärg så. Men bygg bara skydd. Nu skjuter han inte. Han skjuter. Ja, men jag har bakom mig. Eller vid sidan om, det ska du ha bara. Så här. Ta dem detta. Great wall of America. We're gonna build a wall. Okej. Okay. Nu gör vi det här. Ja, väldigt försiktigt. Jävlar. Han skjuter. Han har shield. Vad har du? Weed. Han skjuter. Nej, jag dör. Du sköt ihjäl honom.
Ja, men alltså, jag stod och siktade på honom sen han släppte skölden. Nej, jag körde inte det här. Nej, kan man. Det där gick ju fan skitbra ju. Vänta. Det får vara allt för idag, för jag får låta klippa denna. Jaha, det blev allt för idag. Ja, det blev faktiskt allt för idag. Ja, idag är allt för det. Idag, va? Ja, så gilla videon, gilla videon. Dislika videon om ni inte gillar videon. Skriv i kommentarerna varför ni gjorde det. Prenumerera om ni inte redan gör det. Discord-länk till vår Discord-grupp om man vill ta kontakt med oss finns också i beskrivningen. Ja. Och så ses vi nästa video. Ja, förhoppningsvis gör vi det. Ja. Hej då. Hej då. Hej då.